Hej och välkomna till Tänk, tänk, tänk. Jag heter Filip och idag ska vi prata om religion. Vad är religion? Hur kan vi definiera detta begrepp? Tyvärr så är det faktiskt så att inom den akademiska religionsvetenskapen så finns det ingen officiell definition av ordet religion. Det är alltså ett ord som kan förstås på väldigt många olika sätt. Trots detta har många forskare genom tiderna försökt definiera vad religion är. Två kända exempel på det här är å ena sidan antropologen E.B. Tyler som beskriver religion som tron på övernaturliga varelser. Vilket är en väldigt smal definition, speciellt i jämförelse med Clifford Geertz som skriver att religion är en samling symboler som agerar för att etablera starka, genomträngande och långvariga stämningar hos människor genom att formulera föreställningar om en generell existentiell ordning och beklä dessa föreställningar med en sådan aura av övertygelse att stämningarna och motivationerna tycks unikt realistiska. Detta är två väldigt olika sätt att förstå religion, men som vi nämnt tidigare så kan man inte riktigt säga att en har mer rätt än den andra. Jag tror vi alla skulle hålla med om att kristendomen är en religion, men är scientologi en religion? Eller är jediism eller till och med fotboll en religion? Det beror helt på hur vi väljer att definiera begreppet i sig. Religionens roll i samhället och dess ursprungliga orsak har också utforskats vid flera tillfällen. Forskaren Emil Durkheim är väldigt känd för sina sociologiska teorier om religion. För honom är religion främst en samling symboler och praktiker med syfte att skapa en förstärkt gruppkänsla eller grupptillhörighet. Han skriver att idén om samhället är religionens själ. I sina studier om australiensk totemkultur så argumenterar Durkheim att gudar, eller i det här fallet totemdjur, fungerar som en symbol under vilken en grupp människor kan samlas och identifiera sig med. Guden i det här fallet representerar gruppen och när man tillber guden så tillber man egentligen sin egen stam eller sin egen grupp. Detta gäller även så kallade icke-religiösa samhällsaspekter. När vi tänker på USA som nation till exempel så tänker vi kanske på den amerikanska flaggan eller en havsörn. Och havsörnen och flaggan i det här fallet blir som en representation eller symbol för det amerikanska folket. En annan förståelse av religionens funktion är Sigmund Freuds psykologiska teorier. För honom så fungerar religion bara som en sorts falsk trygghet för människor, lite som en nallebjörn för ett ungt barn. Och han har också en väldigt negativ inställning till religion och tycker att det är vidskepelse som vi borde växa ifrån som människor. Det finns dock ett ganska stort problem med alla de här förståelserna av religion. Och det är att alla de här forskarna i de flesta fallen är från en västerländsk, det vill säga europeisk eller nordamerikansk bakgrund. Det problematiska med detta är att de arbetar utifrån en väldigt västerländsk och specifikt kristet ramverk för vad religion ens är. En väldigt vanlig åsikt att hålla i Sverige är att religionens centrala aspekt är tron, det vill säga tro på Gud till exempel. Men det här är en väldigt kristet sätt att se på det. Idén om att religion är framförallt tro är väldigt luthersk. Och om du skulle fråga en muslim eller en hindu från Indien vad religion handlar om, då kanske de skulle ge helt andra svar. Till exempel att det handlar om familj, eller att bete sig på ett visst sätt, eller en viss livsstil. Ett annat bra exempel för att peka ut detta problem är att titta på grundskolans textböcker i Sverige. I dessa så presenteras alla religioner lite med samma ramverk. Alla religioner presenteras med 3 centrala kategorier som utgör religionerna. Det är mannen, boken och tron. Och detta är, som vi sagt tidigare, ett väldigt kristet ramverk. Mannen är ju Jesus, boken är Bibeln och tron är den kristna teologin. Men problemet uppstår när vi försöker applicera det här ramverket på andra religioner. Delvis för att de här 3 kategorierna kanske inte alls är lika viktiga i de andra religionerna, men också för att man skapar en väldigt kristocentrisk religionsbild. Så om vi till exempel försöker förstå islam med de här 3 kategorierna, då blir ju Mohammed mannen och Koranen blir boken. Som om Mohammed är islams Jesus och Koranen är islams bibel, när det här inte alls är fallet. Koranen har en helt annan funktion och syfte inom islam än vad Bibeln har inom kristendomen. Om man skulle jämföra så skulle det faktiskt vara mer rätt att jämföra Koranen inom islam med Jesus inom kristendomen. Men även sådana jämförelser blir problematiska. Denna kristocentriska religionsbild som ofta presenteras i skolan kan leda till stor oförståelse och ignorans gentemot andra religioner och kan leda till stora problem. En annan fråga som ofta är relevant för religionsvetare är relationen mellan religion och andra aspekter av samhället.
I västvärlden idag så har vi ofta väldigt uppdelade kategorier och fickor i samhället. Vi har politik som har sin egen plats, kultur har sin egen plats, sport har en egen plats och religion har även en helt egen plats. Men det här är ett väldigt modernt och västerländskt sätt att se på det och det har inte alls varit så historiskt och är fortfarande inte så i många delar av världen. Den väldigt kända religionsforskaren Talal Asad argumenterar emot denna bild och säger att religion som ett fenomen separerat från politik, juridik och vetenskap har uppstått ur ett unikt västerländskt sammanhang. Han anser alltså att religion inte kan separeras överhuvudtaget från andra samhällsaspekter så som vi gör i väst. Nu håller inte alla med Asad och jag anser personligen att religion som begrepp kan användas både i vardagliga sammanhang men också inom forskning så länge man gör det försiktigt och med alla dessa problem som vi har pratat om i åtanke. Om du är intresserad av mer innehåll som detta så titta gärna på fler avsnitt av Tänk eller kolla in min engelskspråkiga kanal Let's Talk Religion på YouTube så ses vi nästa gång. Tack för att ni har tittat.